El bajo T3 y mate 3B o 3BC books o se dan el bastante sexo a mate 3C. Okay. Bestem exponente en x. Uy, complicado, complicado. Complicado. Ok. O. Root en R. O. Dividir en B. O sea, root en R ian. So, skulle säga root en R. O sea, A, B. Upphöjt till X. Det är den som vi skulle fortsätta. Jag ska lösa den här med rationella exponenten, så jag gör så här. AB multiplicerar med AB upphöjt till en halv och sen upphöjt till en halv. Så får jag A upphöjt till en halv. B upphöjt till en halv. Nej, jag gör inte det. A dividerat med B upphöjt till en halv. Och den andra är AB upphöjt till en halv multiplicerat med en halv. Så blir det en halv multiplicerat med en halv. Så har jag A upphöjt till en A. Dividerar med b upphöjt till en halv. Multiplicerar med ab upphöjt till en fjärdedel. Nu vet ni redan. Så har vi a dividerat med b upphöjt till en halv. Adderar med en fjärdedel. Och det ger oss ab. Om ni förlänger den med 4, med 2, förlåt, med 2, så har vi 3 fjärdedelar. Så att A dividerat med B upphöjt till X, den ger oss att X är lika med 3 fjärdedelar. Jag vet inte hur ska ni göra med det, om det är att ni vill inte lägga in den i. Inte med den här sättet. Ni får prova på annat sätt, men det här är sättet som jag kan. Det är för komplicerat att bara använda tecken där. Jag tror inte att ni kan det till och med. Men man vet aldrig, kanske ni kan. B. Kan inte säga nej. Kanske. Ska vi skriva vad säger de där i B? Vi har. Oj. Så, A dividerat med B. Och sen, mellersta, B dividerat med A. Och sen den innersta då, A dividerat med B igen. Så vi tittar på, vad är X? Så, B är nästan lika som A, så vi kan väl göra samma som A. Så kan vi göra stor så. Då tar vi den sista. Första då. A dividerat med B. Upphöjt till en halv. Det kan vi göra. Mellersta. B dividerat med A. Upphöjt till en halv. Och innersta. A dividerat med B. Upphöjt till en halv. Så. Förenklar vi lite så har vi A upphöjt till B. A dividerat med B upphöjt till en halv. Och sen B dividerat med A upphöjt till en halv. Multiplicerar med en halv. Det är samma sak som vi gör det här i A. Och den sista. Innersta. Upphöjt till en halv. Multiplicerar med en halv. Multiplicerar med en halv. Så har vi. Så har vi där nu då.
dividerat med b upphöjt till en halv. Adderar med den här i mitten här. Jag struntar i än så länge. Men den här är en åttonde. Så. Och multiplicerar med b upphöjt till en halv. Dividerat med a upphöjt till en halv. Byter jag platsen på dem så blir de negativa. Så om jag förkortar här nu då. Om jag förlängdar det här med 4. Med 4. Så får jag a dividerat med b. Upphöjt till 5 åttondel. Men. Multiplicerar med. A dividerat med b. Upphöjt till negativ en halv. En fjärdedel. Det här är en fjärdedel. Hur vet jag det? Okej, kanske jag kan ta en sida, en del här. Så att jag... Så. En fjärdedel. Om jag vill göra den till en dividerat med b. Den här. Exponentiell blir negativ en fjärdedel. Och det är samma sak med a då. A dividerar med a upp 1 dividerar med a upphöjt till en fjärdedel blir det a upphöjt till negativ en fjärdedel. Så om jag säger om jag byter allting så den här är en fjärdedel förut. Så har jag nu a upphöjt till en negativ en fjärdedel dividerat med a upphöjt b upphöjt till förlåt det är komplicerat nu svårt då b upphöjt till negativ en fjärdedel är lika med jag kan göra den som att i samma parentes då, så blir negativ en fjärdedel. Så det är den som jag skulle vilja berätta där, här. Så får vi, hoppas att ni ser här. Jag kan gå upp lite. Så har vi a dividerat med b. Upphöjt till 5 åttondelar minus istället en fjärdedel. Därför att adderar vi negativ, det blir negativ ändå. Så om jag förlänger den här med 2, så ser du att 5 minus 2. Så får jag a dividerat med b. 5 minus 2 är 3. Och sen åttondelar då. Så vår x här är 3 åttondelar. Det krånglade så mycket på grund av den här bilden med A. Så, hoppas att ni hängde med i B. Det är lite svårare än A.